Orada da detayda zımbıklar getiriyorum.
tillsammans med Menka Karlsson. Ja, okay. Han lämnade spår efter sig på raka. Ja. Bedrövad såklart. Nicky Eriksson på innerplan kan jag säga, också i chikanen där. In mot målanget igen, fortfarande är det Västman i ledningen. För Edvin Eriksson. Med start nummer 25, Anders Nilton från Karlstad. 31, Mark Kutz från Karlstad. 26, Henrik Petsch från Karlstad. 30, David Loy från Karlstad. Och 96, Bror Danielsson från Norrgängen. Sen så kommer de övriga snabbt in på första varje Johan. Knuckar de ihop lite med varandra. Det blir lite detaljer om fart till höger och fart till vänster. Men det är David Loy upp till ledningen. Någonstans är det helt förvånad. Jag tycker Loy har visat bra fart under dagen, Johan. Ja, men det har han verkligen gjort. Ja. Får se vad Bror kan hitta på också. Så ut som han hade fixat till framvagnen lite grann också. Hade fått lite twin. Ja, det slog väl ihop lite i framvagnen där. Som jag får en liten bred macka där. Ja, mot Mark Kunt. Ja. Ja, det var kul att höra. De var ju helt begeistrade i det här mötet. Ja, det är så sjukt roligt där. David Loy gör det riktigt bra fram i ledningen. Han åker riktigt, riktigt fort. Det finns verkligen där. Alltså, skulle han få träna lite mer så skulle han kunna göra riktiga stoppål. Ja, skicka en gång igen, Johan. Det är något som gjorde det härliga att köra en kvitterök under på backen där. Ja, Anders Nilsson var det som tappade ner. Så räddar Nilsson upp banan ordentligt borta i vänstern. Tappar. Och Henrik Fett som är på en tredje plats. Nej, han åker ifrån dem ordentligt. Med Kunst på andra platsen. Henrik Fett som på tredje platsen också. Anders Nilsson på fjärde. Genom välböjen kamerabitar. Det är fräna. Ja, det är fräna frö. Det ger ju något extra med kamerabitar. Ja, Sandra Nydra, vi får en mångkors. Det är riktigt bra, vi får en riktigt bra. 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 Vi får
Börjesson kommer att skriva på utsidan mot Engla Johansson. Kampen om tredje platsen. Engla Johansson upp på tredje samtidigt som där banken om första platsen bort mot Stockholm. Börjar fortfarande så är det Nyström som håller in den första platsen. Engla Johansson försöker hitta på någonting, men Nyström håller i ledningen. Före Sandra Hultgren på den andra platsen. Engla Johansson på tredje platsen. Det är Börjesson på fjärde platsen. Nyström har fått ett par meter, så där kan säga Hultgren kommer upp ner på insidan. Hultgren kommer på insidan, men det går inte den här gången. Eller målkurvan där direkt är Hultgren upp i ledningen. Och Engla Johansson upp på andra plats och Börjesson uppe på tredje. Nyström tappar sist i fältet. Och sen attack om andra plats och Börjesson försöker runda på utsidan bort emot Målkurs Böjer. Ja, Börjesson lyckas. Då är hon uppe på andra platsen. Engla Johansson på tredje plats. Jenny Kjell på fjärde plats. Men det fram i ledningen för det andra upp igen. Regerande detta linda. Börjesson på andra platsen, Sparusken har käkat en kant och ting. Men Hultgren åker fort fram i ledningen nu. Här Hultgren på väg emot ytterligare tre steg. Sandra Hultgren alltså fram i ledningen. Börjesson är på fjärde platsen. Jenny Kjell på fjärde platsen. Kjell kommer upp på väg lite i kanten emot Engla Johansson. Kommer att attackera på in emot Malcolm Böjen. Den är skiftiga kampen om tredjeplatsen. Johansson försöker komma tillbaka igenom mot Jenny Kjell. Kjell får lite kast borta men rätar ut höger. Och Jenny kommer att hålla i den där tredjeplatsen mot Johansson. Det är som vi varvar ut på nästa varv då med Sandra Hultgren i ledningen. Med Börjesson på andra platsen, Jenny Kjell på tredje platsen. Haraldsson på fjärde platsen, Engla Johansson på femte platsen. Hultgren då. Genom Stadsbörjen. Luckan känns som att den växer nu. Sandra Hultgren på väg mot ytterligare en seger här i NGK Masters. Han ska hon göra det igen. Regerande mästarinnan, för innan så har de ytterligare tre tecken. Så de fyra gånger har hon alltså redan vunnit tänker på maten. Så ligger i ett fantastiskt grepp. Men att kunna göra det återigen, Johan. Ja, det är sjukt imponerande. Och väg emot ytterligare en seger NGK Masters genom chikanen. Nu följer vi Hultgren ut för backen in emot målkurvan. Vi värmer våra händer för segern innan i damfinalen. In mot den andra platsen går Frida Börjesson. Jenny Kjell in på tredje platsen. Engla Johansson. Vi är ready to race! Ja, det är bra start ifrån det bästa på utsidan. Så kommer Vigeborn i mål på skåpet. Sebastian Eriksson på insidan. Det är så på första platsen inne mot första kurvan. Det är Vigeborn ifrån insidan. Kommer upp till första platsen. Kommer Sebastian Eriksson. Så är Eriksson tillbaka. Eriksson är tillbaka. Eriksson är upp i ledningen. Vigeborn sönder framvagnen. Väst uppe på tredje platsen. Steinsson på fjärde platsen. Eriksson rycker på, får en lucka där fram i ledningen just nu. Johan, ska de ro på honom nu då? Ja, då gäller de att ställa fram i ledningen. Och får en lucka under första varvet, Sebastian Eriksson. Jonsson har vi sett, han har riktigt bra tempo på honom och Johan. Ja, just nu så är det väl jämstryck mellan han och Sebastian Eriksson. Men det är den här luckan som är så viktig för Sebastian Eriksson. Sebastian Eriksson alltså fram till ledningen med Marcus Jonsson på andra platsen. Vi har ju varit lite oroliga för Sebastian Erikssons framvagn där, Johan. Såg att slog lite i det vänstra framhjulet. Jag tror att han har fått i ordning på det där. Eller har han åker med det som det är.
Frågan är om inte Jonsson har tagit någon minuter under det här varvet. Vi är ute till det tredje varvet. Det ska mycket väl vara som säger att han har tagit 0 meter. Skakar ner i toppfot, vad som ligger där. På andra platsen, Jonsson under sig kraftigt genom andra böjer. Missar där och tappar några viktigheter igen i kampen om den första platsen. Ska det bli så att Sebastian Eriksson, redan mästare från 2019, kommer att gå och ta denna finalseger också. Genom tillbaka på vägen. Men det är på gränsen att det går lite för hårt för Jonsson. Eriksson då, ut på nästa varv igen. Söppar inte att du får se, men det är en lucka i alla fall på. Ja, nu börjar. Det är några missar här under det fjärde varvet nu, ett och ett halvt varv. Det är en sån här Marcus Jonsson på andra platsen gör vad han kan. Men han skulle behöva käka meter, han skulle behöva rätta ut höger foten. Han skulle behöva koppla bort bromsarna helt och hållet om man ska kunna jaga ikapp där, Johan. Ja, och då är det inte så lätt att köra. Nej, det är det inte, men någonting måste radikalt bort att hitta sig. Det går över ända åtta. Vi kommer igenom smålhanget. Vi är de bästa den. Är på väg att göra det igen, Johan. Ja, även i den här klassen då. Nu väntar innan då, som tog seger. Den är som just nu då. På väg emot ytterligare en seger där. Och en gick om av nu. Och nu mot smalkonstböjen. Då har avståndet växt ordentligt. Ja, det går inte att försvara sig mot honom. Sebastian Eriksson, vilken fantom han är här på Kalmholmen. Jonsson har tappat den riktigt, riktigt ordentligt. Men Sebastian Eriksson, han kommer in på två grunden. Vi väljer upp händerna. Seger över senioren finalen. Sebastian Eriksson. Marcus Jonsson, in på andra platsen. In mot den tredje platsen, Magnus Westman. Vi är nu på hjärteplatsen.